Fredrik Nordback bestämt sig för att lägga skorna på hyllan efter den här säsongen. Berätta, hur kom du fram till det beslutet? Ja, det är egentligen ett beslut som har växt fram under den senaste tiden egentligen. Så att jag har hunnit förbereda mig lite så mentalt och vissa praktiska saker också. Så att det är klart, det är ett svårt beslut på ett sätt. Jag har varit länge i klubben, 16 år har jag varit här och nu bestämmer jag för att göra något helt annat. Så att det blandade känslor. Ja, var det en sak eller många olika saker som fick dig att komma fram till beslutet? Så? Nej, egentligen är det väl det. Jag känner att det är dags att ta tag i min civila karriär egentligen. Det fungerar inte riktigt att kombinera. Jag känner att det är dags för mig med något nytt i livet. 16 år i sportklubben och nu på söndag match mot Malmö. Hur kommer det kännas att gå ut på plan för sista gången i en seriematch i alla fall? Jo, det kommer att kännas speciellt. Det är klart det kommer att göra det. Som sagt, 16 år, det är många matcher, det är många träningar och många tränare och allting. Så att jag hoppas på att jag kan hålla full koncentration på matchen och att vi vinner. Vi får ju träffa dig här i sportklubben redan på torsdag då, 17:45 för alla tittare. Men bara en kort grej, vad ditt bästa ÖSK-minne så här snabbt då? Bästa ÖSK-minne, självklart premiären i Allsvenskan när jag fick hoppa in mot Göteborg. Vi förlorade och stort den matchen och sen är det när vi tog klivet upp till Allsvenskan igen från Superettan. Det är väl de två starkaste minnena jag har.